Jag får en känsla att du, hur ska jag förklara? Ja, men tänk dig när man säljer någonting och sen det man säljer är luft. En bedragare? På tal om lite så. Bedragare, ja. Skattesmiter. Det finns många uttryck för vad jag känner att du jag är. Jag förstår det. På tal om ingenting. Mina fiender är efter mig. Kan du ge mig pengar? Okej, okay, du tror att jag är en jävla måndagsrag, eller? Det är ett måndagsexer. Hej Sverige och välkomna till Sveriges enda talkshow. Då är vi igång med mig, Anis Donomina och min persiska vapendragare. Tack. Nu är det så här att vi måste prata om vissa saker. Sveriges enda talkshow tillbaka. Kolla ni på YouTube, tryck på like, prenumerera och allt sånt. Lyssnar ni på Spotify podcaster och vad fan det nu heter, så ge 5 stjärnor och sånt, man kan göra det där. Först och främst Berra och jag. Berätta. Vi var i Frankrike och gjorde ett tv-program som vi var i Frankrike som heter Fångarna på fortet. Det är sjukt. Berra, hur var din upplevelse? Nej, det var grymt alltså att vara på en sån där häkte, men att det var lagligt gärna och chilla runt. Nej, men det var alltså Fångarna på fortet. Man har sett det sen man visste vad tv var. Ja. Du gör ändå uppväxt på en tid där det inte fanns så många tv-kanaler. Och fyra, alltså primetime tv på 4, det var Fångarna på fortet. Så att man har ju sett Gunde och Agneta. Det sjuka var att de är kvar. Ja. Gunde och Agneta, de har plöjt i 3 decennier som till oss. Inte det sjukt? Det är ju 30 år. Det är sjukt. Så att när vi hade ju så här välkomstmiddag första kvällen. När de pratade, jag var så här, vad är det här? Gunde! Jag har ju känt alla de känslor som du kände när jag var där. Jag var där själv när jag var där första gången för 4 år sedan. Oh, då gick jag runt som ett frågetecken och bara, hej hej. Men jag måste bara säga, vet du vad det sjukaste av allt var? Vadå? Jag gick ändå dit så här. Jag kom ner low key, det var en massa andra deltagare. Jag var ändå så här, jag vill ändå hålla lite så här, tranquilo. Tranquilo. Det var massa andra celebriteter där. Sen när vi kom in på hotellet, det är massa folk där, TV-folk. Sen jag ser Gunde längst bort i korridoren, han står och pratar med produktionen. Sen vänder han sig om och kollar på alla. Sen kollar han på mig och han bara, Berra! Jag blev helt så här, vad hände Gunde, min fucking bror? Alltså det var, jag blev, alltså det var nice. Gunde, han sa mitt namn som att vi hade varit gärna sen för 30 år sedan tillbaka. Gunde King. Så det var nice, alltså jag blev riktigt, jag fick bra hype. Men det var ju sjukt för att man har ju sett det så mycket på tv så när man väl stod där. Det var lite så här surrealistiskt. Ja. Jag vet, jag kommer ihåg det. Nej, det var sjuk känsla. Det var jävligt ballt alltså. Det blev ett otroligt avsnitt. Vi får inte avslöja någonting. Men helvete vad kul det. Eller vi tror det kommer bli väldigt mycket vilket skratt. Vilket avsnitt. Vi måste ju reagera på det när det kommer också. Ja, som vi ska reagera. Något annat något som var nytt för i år, det är ju att Fader Fora numera är Peter Stormare. Fader Fori. Det var helt sjukt. Det var coolt. Jag var ju uppe vid ett tillfälle och pratade med honom. Och det var väldigt ballt att bara få kolla Peter Stormare i ögonen. Även om han var i karaktär. Så var det väldigt cool. Han bodde ju typ, vi var ju 2 hotell alla bodde. Han bodde ju på samma hotell. Jag missade fan honom varje gång. Men Gerd, han har ju någon liten grej han gör där i början. Man märker ju, det är inte för inte som han har hållit på med Jenny. Ja, nej, han är en otrolig man alltså. Han är cool så in i helvete. Det skulle vara en bra framtida gäst till då igång. Ja, så Peter Stormare, vi vet att du kollar. Number one fan. Kom hit, vi ska göra arabisk gåta till dig. Vad händer om du tar Lahmacun och lägger det saffran på? Tehran grill. Så det var jävligt ballt. Vi har ju också vår eminenta producent Jonte med oss. Jonte, välkommen in i föreställningen. Tack så jättemycket. Du hade någon tävling för oss här? Eller någon gåter? Vad var det du hade? Nej men exakt. Alltså, med tanke på att ni har varit på Fångarna på fortet. Och båda två. Så tänkte jag att jag har inte varit där. Jag har inte sett vem som fick springa upp till Peter Stormare. Vad hette han nu förresten? Kapten Kaboom. Kapten Kaboom. Jag vet inte om vi får berätta det. Men det får ni. Då säger jag det. Kapten Kaboom. Toppen. Han gillar bomber och granater. Toppen. Men med tanke på att ni har gjort Fångarna på fortet så tyckte jag det vore kul för mig och för tittarna att kolla lite vem av er som är mest lämpad att svara på gåtor. Så jag har tagit fram lite gåtor så kommer ni få tävla. Okej. Okay. Jag är pepp. Jag älskar gåtor. Jättebra. Så ni svarar genom att säga era namn när ni kan svaret. Ja. Och det är, vi kör 5 gåtor. Okej. Okay. Det blir så bra. Flesträtt. Du är våran Kapten Kaboom. Jag är Kapten Kaboom. Alltså grejen är att Anis, han är en riktig gåtkille. Alltså, ja, Anis är en gåtkille. Om du kan bara... Och bära du... mer en kåtkille.
Jag är alltid från god kille. Anis, du kan typ så här, om du tar melon och du lägger järn i glass i den, vad blir det? Han bara häst. De bara, det är rätt. Man bara, hur fan kom du ens på den här grejen? Okay, jag vet att du är du tenderar att prestera när det kommer. Ja, alltså jag är underdog, men jag svingar ju alltid för mitt liv. Ja. Okej. Okay. Varsågod. Okej, okay, då kör vi. Var hittar man städer utan hus, floder utan vatten och skogar utan träd? Vänta. Vart hittar man städer utan hus, skogar utan träd och floder utan vatten? Och nu när det gåta, då ska det alltså... Det är lite finurligt. Ja, det är lite finurligt. Så man ska inte säga så här Antarktis, utan man ska komma på vad han menar egentligen. Ja. Okej, vänta. Städer utan hus, och sen? Skogar utan träd och floder utan vatten. Vart hittar man där? Det hittar du inte. Det är mitt svar. Det är fel. Aha, men vadå, om det är svaret, då är det jävla dålig gåta. Ja, men vem har sagt det? Det finns inte, de har det rätt! Vem har sagt att han har bra gåter? Okej, men vänta, vart hittar man där? Alltså, jag kan inte säga universum, för det är också... Städer utan hus. Då är han svarat, bara så att du vet. Nej, du har ingen ångerrätt här, brorsan. Städer utan hus. Du kan hjälpa mig om du vill, ja. Jag skulle vilja säga universum, men det kan ju inte vara svaret, det är ingen gåta. Det är ju lika dåligt svar som mitt. Ja, men det är som att jag skulle säga Antarktis. Och de bara, ja, det är rätt. Det här ska ju vara något såhär, städer utan hus. Jag måste tänka, vad är det han vill säga till mig? Städer utan hus. Vad sa du? Flod utan vatten. Är det obvious eller? Och sen? Skog utan träd. Skog. Det här är sån här 100-poängskurs på astrologi, KTH. Vänta. Städer utan hus. The Sims. Men vänta. Alltså... Var du för rekommenderad ålder på den här gåtan först och främst? Det här är gåtor som har varit med i... Är det sant? Okej, okay, på havet. Va? Brorsan, kan man diska honom direkt eller? Han har svarat 10 gånger på det. Man får svara. Okej, jag måste ju säga någonting. Jag har ingen aning vad det är, men jag säger universum. Ja, det är också fel. Okej, okay, kan du få svaret? Kan du svara? Svaret är på kartan. Ah, din jävla jävel. Men det var bra. Men det här, brorsan, vi behöver ju psykologer och vi behöver ingenjörer och diverse folk. Gåta nummer två. Gåta nummer två. Jag gör dig hastigt fattig eller rik, lycklig eller olycklig. Men när jag försvinner är allt som förut. Vem är jag? Drömmen. Det är rätt. Ja, jag vill också säga drömmen innan vi går vidare. Vad var svaret? Säg till mig. Var det drömmen? Ja, 1-1. 1-0 till mig. Bra. Men vad fan, vadå? Om han svarar först, då får inte jag chans att svara. Du får svara snabbare, idiot. Även om jag vill också säga drömmen. Vad snackar du skit för? Jag var på väg att säga drömmen. Bara han skulle säga kasinot. Exakt. Vem tog mina pengar, kär i kasino? Vem lämnade tillbaka dem staten? Kronofogden. Okej, okay, men då får man säga sitt namn först. Okej, okay. Okay. Näst 1-0 till mig. Ja, 1-1, jalla gå vidare. 1-0, du ska aldrig igen. Innan vi fortsätter vill jag säga att dagens avsnitt utav Då är vi igång är i samarbete med NordVPN. Och för er som inte vet vad en VPN är, så är det ett sätt för dig att surfa säkert. Till exempel om du surfar på ett offentligt nätverk. Du vill inte att någon ska hacka dig och komma åt din surfhistorik. Eller hur? Och inte nog med det, så kan du också få tillgång till streamingtjänsters utbud utomlands. Till exempel om du vill kolla på USAs Netflix-utbud. Då kan du göra det med hjälp av en VPN. Eller om du är utomlands och vill kolla på Bäst i test som jag är med i, som finns på SVT Play och bara finns för Sverige. Då kan du använda NordVPN för att få tillgång till det. Nu har också NordVPN lanserat sin anti-malware-funktion till desktop-appen som håller dig säker när du surfar på internet. Och nu till exempel så går in på en hemsida men råkar slå en bokstav fel, då kan du hamna på någon konstig hemsida som kan ge dig virus. Den håller också koll på filer du laddar ner så att du inte råkar ladda ner någonting skumt och håller dig trygg ifrån banditer på internet. Så gå in på länken i beskrivningen, använd kod Shurda så kommer ni få ett otroligt erbjudande utav NordVPN. Så gör det nu och tack NordVPN för att ni sponsrar Sveriges enda talkshow. Okej, nästa gåta. 1-0 Anis. 1-0 Anis. Jag fyllde 12 år igår. Nästa år fyller jag 14 år. När är jag född? Du fyllde 12 igår. Nästa år fyller du 14. Vänta, du fyllde 12 igår. När är du född? Sista december. Anis, sista december. Det är rätt. Men vad fan då? Jag skulle ju säga samma sak. Ja, det är klart du skulle. Igen. 2-0. Nästa gåta. Men jävlar, vänta. Jag är född. Obvious.
Gissar du mig har du gissat fel. Gissar du fel så har du i alla fall gissat rätt. Vad är svaret? Gissar du mig har du gissat fel. Alltså som jag. Inte du. Gissar du mig har du gissat fel. Gissar du rätt så har du... Gissar du fel så har du gissat rätt. Gissar du mig så har du gissat fel. Svaret är fel. Anis, svaret är fel. Va? Svaret är fel. För gissar du fel så gissar du rätt. Så man kan säga att du gissar fel. Ja, fast det rätt fel var ju rätt. Alltså herregud. Jag är för bra på det här. Alltså, har vi en sista eller? Alltså, ska utklassa bara 4-0. 3-0 till mig, tar vi sista. Vem får lön utan att jobba en enda dag? Stefan Löfven. Nej, men, Vem får lön utan att jobba en enda dag? Berus, kungen. Nej, det är fel. Det är brorsan, använd hjärnan. Bro, vad fan, jag vill säga någonting åtminstone. Så det är tyst i 3 frågor. Okej, det var oseriösa svar. Får jag ta tillbaka det? Okej, tack. Jag är med i gamet igen. Vem får lön utan att ha jobbat en enda dag? Ett barn? Nej, de får ingen lön. Fick du lön som barn, Anders? Jag vet inte, jag ger upp. En nattarbetare. För de har inte jobbat dag! Fan! Ja, det är bra. Jag vann 3-0. Bara du sämst på gåten. Ja, jävlar, vi ska hatta med fotboll. Men överlag bra jobbat tycker jag. Tack, jag kan ju avsäga att jag hittade de här frågorna på frågor till barn under 7 år. Är det här frågor till barn? Under 7 år. Vad är det för välutvecklade barn som ska svara på de här? Eller underutvecklad vuxen. Ja, exakt. Jag kunde inte svara mig. Jag är inte utvecklad åt något håll. Men kontentan är att när vårat avsnitt sänds så kommer ni skratta, och ni kommer skratta mycket, och vi kommer också reagera på det, och då kommer ni skratta ännu mer. Det ser vi fram emot. Kul. Och shoutout till Linda Pira också som var med. Linda Pira, men fan är som dig. Okej, Jonte, vad händer mer i världen? Nej, men det är mycket som händer i världen, men innan vi går vidare till det så tänkte jag att vi ska prata lite om den stundande singelsommaren för Anis Don Demina. Åh jävlar, vilken singelsommar jag har som väntar. Mm, är du taggad? Och jag är fett taggad, jag är lite ledig, ny lägenhet. Mitt problem är ju att i tidigare fall så har ju alltid verkligheten kommit ikapp mig. Och då har det visat sig att jag var nog kanske mer kär i kärleken än personen i sig. Men det ser man ju inte förrän, som sagt, verkligheten kommer ikapp en. Men ja, det vill jag tro att jag vill. Så du är öppen för att gå på dejter i sommar? 200%. Kul, för jag tänkte att vi skulle göra en grej. Grattis Sverige! Jag har hittat en lista i alla fall på match.com. Eller massa, det är massa ämnen och roliga frågor man kan ta upp på dejter om det blir en pinsam tystnad. Eller för att förhindra att det ska bli en pinsam tystnad. Okay. Och jag tänkte, för att du ska vara förberedd på alla dejter du kommer gå på i sommar. Ja. För jag antar att det här är en lista som alla tjejer läser. Ja. Så kommer, vill jag nu att ni ska iscensätta en dejt. Berra kommer vara din dejt. Okej. Okay. Mm. Det är många tjejer, och killar som avundsjuka på mig nu. Kan jag absolut tänka mig. Och sen kommer Berra få ta ämnen från den här listan jag kommer visa till honom. Ja. Och sen ska du försöka svara så imponerande som möjligt. Okay. Så att Berra vill ha en andra dejt. Okej, okay, nu går vi in i roll. Berra, nu jävlar ska jag skärma brallen av dig. Okej, okay, ska jag spela tjej eller kille? Du är tjej. Okej, okay, tjej. Så du känner dig bekväm. Okej. Okay. Och är ditt rätta du. Kom, ta Berra. Jag ska ta fram mina feminina sidor. Ni kan ju börja från början, att okay. Ni hälsar på varandra och sen kommer det in på de här... Det är en alltså, är det en blind date här? Det är en blind date, det är första gången ni träffas. Och jävlar! Men ska du fråga mig de här punkterna? Nej, du ska nog du fråga mig. Du kommer fråga Anis. Och jag ska svara. Okej, okay, men då fattar jag. Och hela Sverige kommer få veta vilken narcissist det är du. Men en fråga, ska man svara eller ska vi göra konversation av det? Konversation. Okay. Jag kan också säga, vet du vad jag jobbar på med mig själv? Att inte prata så mycket om mig själv. Mm. Det är bra. När jag är på dejt. Mm. För det har jag insett att jag tenderar att göra. Hur går det då? Går det framåt? Nej, det går. Jag har gjort mycket framsteg, ja. Jag har gjort mycket framsteg. Jag ställer mycket frågor om dejten. Okej, okay, nice. Jag kan tänka mig att det går hand i hand med framgång. Alltså, jag tycker jag är ganska cool. Och jag gör mycket coola grejer. Då vill jag berätta om det, för det är genuint exalterad. Inte bara för att jag älskar det. Vet du vad det kallas för? Narcissism. Och hybris. Hybris, nej. Ja. Hybris är när du tycker bättre än någon annan. Det tycker jag inte. Jag tycker jag bara är bäst. Inte bättre än någon annan, men bäst. Ja, det är hårfin gräns där, men vi hoppar in på ämnena då. Okej, okay, då ska jag fråga dig. Nu jävlar ska jag få dig säng. Okej, okay. Nu ska vi se om du har hybris eller om du bara tycker att det är bäst.
Vad drömde du om i natt? Och jag ska verkligen tänka att jag är på dejt nu. Exakt, jag tycker vi börjar så här. Att ni måste ju hälsa på varandra. Ah, vad okay, heter okay. ni? Och det här är första gången ni ses. Nu sa jag ändå första grejen. Men tänk, du får inte, alltså, även om du drömde att du... Jag kommer svara så som jag tror jag hade svarat på en dejt. Säg inte så jag låg och drömde att jag hånglade med mig själv. Ingen sån här svar. Okej. Hej. Hej, vad heter du? Ska jag spela tjej? Ja. Hej, kul att den träffas. Hej. Jo, vad fin du är. Tack så mycket. Du är inte så pjåkig du heller. Äsch. Den här gamla trasan. Äsch. Det här kommer att sluta med att jag bara runkar av varandra 45 minuter. Okej. En fråga. Du, jag tycker det luktar lite GT. Ja, i andedräkten. Har du några GT sina förresten? Ja, men jag har en innanför västen. I skattkistan, som man säger. Men det är kul att äntligen träffas. Är det bra? Ja, det är jättebra. Jag har sett fram emot det så länge. Ja, jag med. Jag har hört så mycket bra grejer om dig. Du är fan ännu snyggare i verkligheten. Är det så? Jag trodde inte det var fysiskt möjligt med tanke på hur vacker du är på bild. Men gud, spara på allt smörj. Men du, jag tänker, jag vill ändå lära känna dig lite mer och sådär. Mm, detsamma. Och så vill jag veta lite vad du gjorde igår och sådär. Kan inte du börja med att säga, vad drömde du om i natt? Jag tror inte jag drömde någonting i natt. Det är så jävla sjukt där, för det går i perioder. Mm. När jag har väldigt mycket som händer i mitt liv och jag är väldigt stressad, då drömmer jag väldigt realistiska drömmar. Och det är nästan obehagligt. Och sen har jag perioder när jag inte är lika stressad och då drömmer jag typ ingenting alls. Mm. Vad drömde du i natt? Men du mår bra annars. Det är bra själv. Din andra fysiska status är okej. Okay. Ja. Nej, vad drömde jag? Nej, jag bara drömde att jag liksom föll från ett hus. Jag brukar alltid drömma att jag faller och sådär. Så bara vaknar jag till så helt svettig i sängen. Åh, vad hemskt. Men det kanske, kanske bara för att jag är själv som jag drömmer att jag faller lite i den. Men någon gång kanske någon ska fånga mig också. Vad är det för grabbar jag bedöjt med? Okej, jaha, vad bra. Men jag måste bara fråga, du brukar också sova själv eller? Eller brukar du vara ute mycket på dejt och sådär? Nej, men jag dejtar väl, det går i perioder, skulle jag säga. Men jag har väldigt svårt, det känns som att jag har haft svårt på senaste att bara hitta rätt. Mm-hmm. Det är det där klicket. Är det viktigt för dig att det liksom ska finnas kemi och sådär? Eller hur brukar det vara för dig? Ja, framförallt nu när jag kommer upp i åldern lite. Mm. Så alltså, det räcker inte bara med fysisk attraktion för att jag ska vilja vara med någon. Utan det krävs att det finns kemi och bara någonting lite extra. Jaha, så du är inte en sån här klassisk kappa? Nej, jag har varit i mina dagar. Det ska jag inte kunna stå med. Men där jag är nu i livet så skulle jag säga att jag är lite av en svärmorsdröm. Är det så? Ja, men det vill jag tro. Ja, men du har lite den auran över dig faktiskt. Men jag måste fråga, vad är det första du gör på morgonen? Det första jag gör på morgonen är att borsta tänderna. Kolla min telefon, för det är mitt jobb. Kolla vad jag har på agendan idag. Kanske ringer min manager Robin. Mm. Och frågar, tjena Robin, vad ska vi göra idag? Och så säger han, men du ska göra det här. Och sen, det är väl det. Vad är det första du gör på morgonen? Det första jag gör är att jag kör mindfulness, 5 minuter andningsövning. Och sen går jag på Bikram yoga. Och sen så tar jag en liten promenad i Hagaparken. Och bara vill ha en liten stilla tid för mig själv. Ta lite innan djupa andetag. Den hektiska dagen. Ja. Ja, jag tänker ändå så här, det verkar så mycket saker för dig. Har du verkligen tid för relation? Det finns inget som heter jag har inte tid. Okay, det handlar om att göra tid. Okay. Det handlar om prioriteringar. Vill man någonting tillräckligt mycket, då ser man till att hitta tid för det. Man gör tid. Men jag tänker, om vi är en relation, det är inte så att vår relation är något jävla bokslut, utan då måste man kunna ha tid och liksom ha spontanitet och kolla på film och varva ner lite. Men det finns kan du verkligen varva ner? Det kan jag. Okay. Med rätt person. Ja, får tiden avvisa. Det är för Östermalmstant. Det är roligt att jag pendlar. Jag pendlar mellan 13-25 till Östermalmstant. Okej, okay, vilket är det bästa skämtet du någonsin har hört? Kan det vara han typ Perra, heter han så? Han är asskön. Har han dragit något av de roligaste skämten du hört? Eller något annat skämt som du tycker är roligare? Ett skämt som jag fick höra nyligen som var väldigt kul, det var: vilken artist äter flest piroger? Vem var det då? Piroger Pontare. Ja, det var helt okej. Okay. Vi går vidare. Vad är det knäppaste du gjort när du har varit full? Det knäppaste jag gjort när jag har varit full? Oj. Jag har gjort mycket knäppheter i mina dagar. Men är du en person som verkligen dricker? Du känns inte som det. Nej, men jag hatar inte att bli full. Är det så? Sen går det i perioder också. Aha. Men fest är ju kul. Men du är väl inte en sån här person som tycker att det är okej att dricka under Sober October? Eller? Jag kan ta en annan stänkare så länge man har koll på sitt. Tänker bara, för mig är det väldigt känsligt med män som blir så här fulla och jävla och beter sig som brittiska huliganer. Jag blir bara lycklig på fyllan och kärleksfull. Okej. Okay. Är det vad du tänker eller vad andra tänker? Det är vad andra tänker. Okay. Det har gjort under marknadsundersökningen på det. Nej, men det knasigaste jag gjort när jag varit full. Alltså jag får för mig, en gång var jag på att sno en båt på fyllan. Det var kul. En annan gång så
Så jag tenderar att typ säga gå in i kebabkiosken, så rätt vad det var stod jag inne i kebabkiosken och svarva kebab. Vad har du för skärmtid på din telefon? Den är hemsk. Mm. 7 timmar. 7 timmar? Ja. Mm-hmm. Hur tänker du när vi ska få barn då? Vad ska du göra med din skärmtid då? Nu tycker jag du går lite fort fram här, ditt jävla psycho. Ja, ah, du trodde bara att du kunde hämta mig till Saltis och så var det klappat och klart, eller? Ja, men lite så. Ah, okej, okay. Du tror att jag är en jävla måndagsrag, eller? Det är ett måndagsex. Måndags... Fuck you! Jag ska hämta min pappa. Han ska komma med häst och svärd. Hugga dig. Vad är det mest pinsammaste du gjort? Det pinsammaste jag har gjort är att bli tagen av polisen för att pissa på en vägg. Okej. Okay. Fick du stroke eller vad hände? Nej, jag bara tänkte vilken frisk människa pissar på en vägg. Nej, men jag var full. Okej. Okay. Vilka dagar brukar du vara nykter? Tisdagar, ojämna veckor, mellan 13 och 12. Söndag till fredag. Söndag till torsdag. Söndag till torsdag. Jämna veckor. På skottår. Ja, men jag känner lite så här va. Alltså, jag får en känsla att du... Hur ska jag förklara... Ja, men tänk dig när man säljer någonting och sen det man säljer är luft. En bedragare? På tal om lite så. Bedragare, ja. Skattesmiter. Det finns många uttryck för vad jag känner att du jag är. Jag förstår det. På tal om ingenting. Mina fiender är efter mig. Kan du ge mig pengar? När du träffar en ny person, alltså det, man är ju så, eller säg att du har haft en relation tidigare, ja. Då utgår du ifrån, du har någon form av måttstock från hur din relation har varit tidigare, kanske hur personligt drag eller liksom sättet personen var på. Så man har nog vissa mall som man försöker stämma av med. Men jag tror att liksom vissa saker behövs mer tid för att det ska liksom växa jag tror jag kan se personen i ögonen. Första gången jag träffade dig, Jonathan, 2 minuter in så visste jag att det här är en person jag vill behålla i mitt liv. Ja, det var fint. Mm. Detsamma. Men jag tänker också att när man är på dejt så är det ju ofta man är nervös. Och är man ni nervösa inför dejt? Nej, men jag har inte varit på dejt med dig, men jag tänker tjejerna som... Ja, ja, så... ja du menar så. Nej, men det har inte med vad de säger att göra så mycket. Utan det har mer att göra med så här, utstrålning, kroppsspråk. Ja, men jag tänker så här, det är ju grejer som kan växa fram för att man kanske är hemma första gången eller första timmen eller så. Och jag tror att också så här... I en dejt, du vet, så här, första gången, du vet, det är så mycket du inte har tagit reda på personen eller liksom vad den för intressen, vad den varit med om i livet. Det är sådana grejer som gör att man ändå, så här, personen kan växa på, tänker jag. Ja, du kan ju se, alltså, har du kan ju se typ så här, är den här personen någonting som jag har något för, du kanske kan känna om du får någon fysisk attraktion, alltså den känslan, kemin kan du kan känna. Nej, men, ganska alltså, snabbt. Men jag hade varit med på dejt med kvinnor som är superattraktiva. Men jag har ändå kunnat känna 3 minuter in att så här, det här är första och sista gången vi går på dejt. Mm. Ja, alltså, det är klart att man kan känna ganska snabbt om man klickar eller inte. Men jag tror att också så här, bara för att man inte klickar direkt, jag tror inte att det är kört för det. Jag tror att det finns ändå utrymme för att det där ska kunna uppstå senare eller längre fram. Beroende på vad man gör. Det kan också vara så att man ses i ett forum där det är ganska oklickbar aura, förstår du? Det är liksom lite mer, alltså, man ses på någon offentlig plats och man tar en öl, säger vi. Och då kanske inte uppstår romantis direkt. Men det behöver inte uppstå romantis, inte det det handlar om. Vet du vad jag, alltså så här, ofta när jag träffar, om jag träffar en tjej en längre period, det, jag är som ett kinderägg full av överraskningar. Och när de tror de vet allt om mig, då har jag 10 grejer till som tar dem med storm. Jag tror att majoriteten av alla tjejer jag träffat en längre period har vid något tillfälle sagt meningen, alltså, vem är du? För att jag har det, jag kan lösa roliga roligheter, alltså allt från så här, vi går på Ed Sheerans intima konsert i Stockholm för som han har gjort exklusivt för 200. Jag är bra på att styra upp roligheter. Men du har ju också förutsättningar som många inte har. Det är korrekt. Men det jag vill känna för att jag ska gå in i en relation igen, för att jag var i relation fram till september. Så jag har varit singel sedan dess. Och jag lärde mig i den relationen att inte tumma på vissa grejer som är viktiga för mig. Och jag vill bli tagen med fucking storm. Alltså, det är det jag vill känna. Det är då jag kommer bara, nu jävlar ska vi gå in i relation. Det kanske inte existerar. Eller jag kanske bara målat upp en bild av en verklighet som inte finns. Men jag vill bara känna exakt det. Vem är du?
Mm. Fast jag tror absolut du kan få känna det. Men jag tror inte du kan känna det alltid efter 3 minuter. Mm. Nej, inte efter 3 minuter. Jag menar inte efter 3 minuter. Jag menar överlag. Säg att de här 3 minuterna har gått och jag bara, det här är intressant. Och så ses man ett tag. Mm. Och jag vill bara, alltså jag vill tappa hakan. Mm. Det är inte många gånger, alltså jag kan räkna på en hand hur många gånger i mitt liv jag har gått på dejt och tappat hakan och bara, wow. Mm. Det är inte många gånger. Och det vill jag göra. Och fram tills dess, men ring mig. Kontentan är för mig, vill också lägga till, att jag har ingen stress någonstans. Alltså jag trivdes jättebra i relation, jag trivs jättebra som singel. Jag tycker mitt liv just nu är på, jag är på en väldigt bra plats i livet. Jag har precis avrundat en stand-up-turné, det har vi inte heller pratat om, kanske vi ska nämna. Jag har precis avrundat Maskinen-turnén som var helt otrolig. Tack till alla som köpte biljetter, tack till alla som kom och skrattade, det var fan, det var det häftigaste jag gjort. Jag har precis släppt en bok, och alltså det här var inom loppet av en månad. Och gjort 3 olika tv-produktioner och på det flyttat in i mitt drömhem. Mm. Alltså jag flyttade in i en lägenhet och jag bara såhär, jag är hemma. Så har jag aldrig känt innan. Så jag är på en väldigt bra plats. Så att oavsett om jag är singel eller blir kär, alltså jag bryr mig, det är inte så att jag går ut vakna på morgonen och bara, idag ska jag hitta mamma till mina barn. Utan det kommer när det kommer, om det kommer. Det är lite så jag tänker. Nej, men jag tänkte att vi ska prata lite om saker som hänt i världen sen vi pratade sist. Har ni koll på den här 36-åriga mannen som klädde ut sig till en dam i rullstol och kastade paj på Mona Lisa? Det har jag. Nej, jag har inte hört talas om det. Du kan läsa, Jon, jag inte. Ska jag läsa? Ja. Under söndagen kastade en man i 36-årsåldern, iklädd peruk och läppstift, en paj på Leonardo da Vincis berömda målning Mona Lisa. Händelsen som utspelar sig på Frankrikes största nationalmuseum Louvren i Paris beskrevs av vittnen som häpnadsväckande. Mannen utklädd till kvinna rullade fram till Leonardo da Vincis verk i en rullstol innan han ställde sig upp och kastade pajen på tavlan. Vilken jävla mås. Det där är helt sjukt. Alltså du vet att så här, det finns något väldigt komiskt i att Mona Lisa är skyddad utav pansarglas. Så att han kastade inte tårta på Mona Lisa, han kastade på en glasskiva. Så. Och vad ska det här göra för miljön? Exakt, det var en miljöaktivist som gjorde det. Det här är ju bara att han vill uppmärksamhet. Alltså han vill bara... Får man fängelse för det här, tror du? Jag tror han får typ böter. Jag kan inte tänka mig att han får fängelse. Jag satt och, alltså jag satt och tänkte så här, jag bara, alltså nu sa du att det var pansarglas, men jag tänkte så här, det kan ju inte vara så att tavlan är alltså åtkomstbar för folk. Nej. Så att, okay, men då det var finns det, då ju tavlor som är det, men just Mona Lisa är täckt av skottsäker. Okej, okay, men då, jag har en annan fråga då. Alltså, om den inte hade varit täckt i pansarglas, om man teoretiskt sett hade kunnat förstöra den genom att kasta den här grejen, vad hade straffet varit då? Uff. Livstid i Frankrike. Nej, men alltså, vad hade varit rimligt? Vad hade han kunnat åka på? Hade han åkt på så här 20 års fängelse? Mer. Alltså, eller jag vet inte. Mona Lisa är ju den mest ikoniska tavlan i hela tiden. Den är ju ovärderlig. Det finns ju ingen prislapp på den. Det är liksom en national treasure för fransoserna, antar jag. Ja, vad sjukt. Dödsstraff, jag vet inte. Han hade ju varit ökänd i Frankrike i all oändlighet i alla fall. Mm, det är som den där, kom ihåg den där dansken som hoppade in när han var full och svingade mot domaren, så Sverige gick vidare i någon VM. Sverige låg ju under med typ 3-0. Och så sprang det en dansk man in på plan, dyngrak, och det slutade med att... Nej, det var ganska jämnt, men Sverige vann med 3-0. De fick vinsten, det blev walkover. Ja, exakt. För att den här killen svingade mot domaren. Han måste vara Danmarks mest hatade man. Jag tror att han åkte på höga böter. Alltså. Ja, det kan jag tänka mig. Typ Danmarks landslag ville ju... De försökte stämma på det beloppet de hade gått miste om för att gå till VM. Det var ju också helt absurda summor. Så jag vet inte vad det landade i. Men alltså, förstår du? Du har tagit några för många... Det är ju bara flylandet. Ja, men det är ju alltså, skulderna som är värst. En grej alla hatar det, men sen har 20 miljoner. Undrar hur det känns att svika sitt land? Mm. Och veta... Tänk dig att du är hemma och du vet att alla utanför dörren hatar dig. Ja, det är sjukt alltså. Det är lite som så här, typ fotbollsspelare när de gör bort sig en match. Mm. Då är det också så att man kollar kommentarerna på deras Instagram, det är alltså folk är ju inte snälla. Nej. Undrar om de känner att de har svikit sitt land. Herregud, det måste ju vara jävligt mentalt alltså. Ja. Men han det skulle vara kul att veta så här, vad är hans status idag? Ja, lever han? Alltså, vad gör han? Betalar han fortfarande av sina skulder? Det är så sjukt med så här folk som gör så här pantade grejer. Jag läste om en snubbe. Han vann 10 miljoner pund på lotto, alltså över 100 miljoner kronor. Mm. Och sen nu nyss så fick han livstid i fängelse.
Va? För att han hade skjutit sin flickvän i huvudet. De hade hittat henne, död på ett hotellrum med ett skott i huvudet. Och han sågs på kamerorna. Och då erkände han när de tog honom. Och det var för att hon hade smsat med en annan kille typ. Men fatta den grejen, du är set för det. Det är som många rappare, det är en massa rappare som åkt in nu. Jag vet inte om det är Young Thug eller Young någon så här. Jag har inte koll på vem som är vem. Men det var, jag tror det var Kodak Black som blev släppt. Tack vare Donald Trump som bara så här, gav han frihet typ. Men han var så här, vilken låt är det Kodak Black har gjort? Eller om det är Kodak Black. Den här, han som heter den här About a Week Ago, jag måste kolla. Vänta, det var inte alls Kodak Black, det var Bobby Shmurda. Och han blev, han jag har gjort den största låten typ på så här, About a Week Ago, det var den största hiphoplåten i USA, och så åkte han in i fängelse. Förstår du, veta att du har en smash låt, du kan göra turné och tjäna miljoner, men du sitter inne i finkan istället för någon så här dum grej du har gjort. Han fick en federal pardon av Donald Trump. Exakt. Jag vet inte om Donald Trump försökte vinna alltså Donald Trump, det känns som att han har mycket sån här alltså fritidsaktiviteter. Egna regler. Ja, när han bara hör av sig. Han skulle ringa till Stefan Löfven och släppa A$AP Rocky. Ja. Det var också en skum grej. Ja. Utan dumma saker, var det inte någon på typ Lyxfällan som skulle tjäna lite snabba pengar, så han tog ett sms-lån för att han skulle dubbla det snabbt. Ja, med knark. Köpte knark. Och sen ja. Råkade knarka upp allt. Ja, jag har sett det. Det tror jag var från Göteborg. Ja. Han bara så, jag skulle dubbla pengarna men sen knarka upp det istället. Det är jävligt sjukt. Det är starkt. Har ni sett den här mannen som har blivit en hund? Nej, jag hörde någonting om det. Det här är det sjukaste. Enligt Daily Mail ska mannen ha spenderat över 155 000 kronor på en hundkostym designad av företaget Zebed som skapar kostymer och figurer för tv-reklamer och filmer. Efter det så gjorde Toko-san YouTube-debut med en video med titeln Jag försökte bli en hund. I videon gör han trick till jazzmusik i för hunddräkten. Japanen har sedan dess publicerat ytterligare 6 videos där han bland annat gör fler trick, blir klappad av sin fru samt presenterar sig själv för sina följare. YouTube-klippen har spridits via sociala medier och har idag mellan 20 och 560 000 visningar. Kan vi titta på ett klipp på det här? Absolut. Här har vi han. Du skojar. Det där är en människa. Det är en väldigt bra gjord dräkt måste jag säga. Men alltså hur använder munnen eller vad? Jag fattar inte. Ser du, han står på alla fyra alltså. Dräkten tog 40 dagar att göra. Men vadå, hur står han på alla fyra? Han står väl på knä kanske. Och där ligger han och är en kelb. Rent positionsmässigt, hur står han? Han har ju sina tassar där bak. Men liksom, vad gör han med sina knän? Jag vet inte. Vart viker han ihop dem? Han kanske har knäna i tassarna. Han kan inte gå på alla fyra, för då blir det ju L-format, förstår du? Ja, jag fattar. Och det var ju inte så där. Ja, jag vet inte riktigt hur de har gjort det. Kan man se hur... Nej. Brings det här en helt ny mening till termen hundtricket? Ja, jag fattar inte. Vad är... Alltså, han är ju inte en hund, så vad är njutningen med att... Han är en hund. Han är en hund. Nej, men alltså, vad är syftet med att han är i den där dräkten? Han vill vara en hund. Det är hans enda dröm i livet att vara en hund. Han går liksom runt och blir klappad av sin fru. Och så, jag vet inte om han pissar och markerar revir och skit. Åh, jävlar vad sjukt. Men jag tänker också så här, vad tänker hans fru? Vet du vad jag tänker? Berätta. Sök hjälp. Exakt. Nej, men jag tror, kan det inte också bara vara liksom ett knep för att tjäna pengar? Nej. För att det liksom sprider sig jättemycket på YouTube och Twitter och alla sociala medier. Alltså, folk tror att du gör ett klipp på YouTube som får mycket visningar och rätt vad det är så är du god för 100 miljoner. Det är inte så det funkar. Nej, men han har ju också gjort, om ni kollar på det här klippet, för han har liksom gjort en video där han pratar med lappar till sina följare och frågar. Och den där dräkten såg ju inte direkt gratis ut heller. 155 000 kronor. Åh, herregud. Men gud. Han är inte en hund, han är en fucking mås. Det var han är. Nice to meet you. I became a rough collie because I wanted to be an animal. Det här är ju inte friskt beteende. Alltså, undrar om man tänker någon gång så här, vad är det jag håller på med här egentligen? Ska jag söka jobb istället? Det här är superobagligt. Det här är så jädra obagligt alltså. Men vad är det så här? Alltså, det är inte som att han kan springa snabbt som en hund. Nej. Alltså, hade han löst det, alltså att han liksom rent fysiskt är lika effektiv som en hund och liksom lyfter på benet för att pissa och de här grejerna, då hade jag tyckt det var coolt.
Jo, nu är det bara idiotiskt. Ja, ja, det är det som är så sjukt. Men jag menar bara att så här, det är därför undrar jag, vad är syftet med att han är i den här dräkten? Han hade kunnat varit i en filt. Varför skaffar han inte bara en hund? Som alla andra. Men det är därför jag menar också att det har med liksom att tjäna pengar att göra. Finns inga pengar i det här. Det är bara, han kommer inte få igen sina 155 000 ens. Nej, kanske inte. Men han kanske behöver göra samarbeten. Med men han kan ju vara hund hur mycket han vill. Man behöver inte lägga upp det på YouTube och fråga vad folk vill se han göra. Då finns väl ändå tanke av att bli känd. Ja, bli känd kanske det. Men det är ju som vet hur han ser ut. De vet bara kelben. Alltså men, de vet ju vad han heter. Men samtidigt, behöver han bli rik på det här? Han kanske bara vill vara hund och har lagt 150 000 och har en hobby nu som han kan syssla med. Det kanske räcker för honom. Men tror du han går och lägger sig i sin hunddräkt i en hundsäng? Alltså, jag tror inte det. Jag tror jag bara är... Alltså det är bara ett jippo. Exakt. Jag hoppas det. Men och så här, videosarna han gör ju inte hundsaker. Han lever inte som en hund. Det finns en video när han typ spelar pingis. Som en hund? Ja, som en hund. I hunddräkten. Ja, men det är det jag menar. Vad är syftet med att han går runt och är i den här dräkten? Det finns inget syfte i det. Det måste vara något bara så här ploj. Ja, för det är ju lite så här outsiders-varningar. Exakt. Ja, men då var det ju folk du som tycker det. Det verkar helt enligt normerna där. Ja. Om du skulle vara ett djur så här, vilket djur hade du valt? Ett djur var i en dräkt. Ja. Då hade jag varit typ ett lejon. Samma skit som det här. Där måste jag ha varit det tröttaste lejonet. Men ändå hade varit jag hade sett brutalt. Världens kortaste lejon. Ja, världens tröttaste lejon. Men det är alltså... Jag hade varit en gorilla. Ja. Det känns ändå, då är man ganska nära mig själv liksom. Nära dig själv. Kan gå och skrika på folk. Om du hade varit ett riktigt djur då? Alltså inte direkt utan ett djur. Du hade varit lejon också. Riktigt basic svar alltså. Nej, då vet jag inte. Man vet, han har läst Zlatan-boken och bara, jag ska vara lejon. Nej, men alltså, om jag fick välja ett riktigt djur. Hade det inte varit coolt att vara en örn? Nej. Det är ett ganska mäktigt djur, örnen. Fan, örn alltså, det känns som att de blir typ uppkäkna och grejer. Bror, örnen käkar, blir inte käkade. Men jag sa, du kan vara örn, så kan vara lejon. Så, så möts vi där på savannen. I centrum. Vi ska läsa om en man från Göteborg, om jag inte har helt fel, som döms för olaga integritetsintrång efter att ha publicerat bilder från sin ex-sambos förlossning på Tinder. Det är en väldigt konstig mening jag precis läste. Paret har flera barn ihop men har länge haft en turbulent relation, och mannen har under perioder haft kontaktförbud mot kvinnan som han har brutit mot. Han har brutit mot kontaktförbudet, okej. Han ska också ha hotat att sprida bilder på henne tidigare. Rättegången som har pågått sedan 2021 har tvingats göra uppehåll eftersom att mannen var drogad i rätten och stal en hjärtstartare och en bil nära domstolen. Han döms nu till fängelse i en månad och skyddstillsyn med säkerlig föreskrift. Paus! Oh, stopp! Jag är jätteförvirrad. Först och främst, bilder från förlossning på Tinder. Han har alltså haft bilder på sitt ex när hon ligger liksom och föder barn på Tinder. Och vad har han skrivit i beskrivningen? Nej, men grejen är, när jag läste den här artikeln först, av rubriken så tänkte jag att han gjorde det för att han stod bredvid och var snygg på bilden och använde den bilden för att skaffa tjejer. Men, det är också sjukt beteende. Men det är sjukt beteende. Men jag tror, alltså det låter ju som att han bara gjorde det för att han har hotat henne med att sprida bilderna. Okay. Och sen har han gjort det. Så att det är liksom, det var bara ett forum för honom, Tinder. Och som om det inte var nog, så var han drogad i rätten och stal en hjärtstartare. Var skulle du med en hjärtstartare till? Men det gör man ju bara om man är drogad, känns det som. Det är inget så här, han fick en normalt idé, liksom. Beteende. Ja. Och sen, när han var klar med hjärtstartaren, då baxade han en bil nära domstolen. Det känns som, räcker en månad i fängelse för att rehabiliteras? Men alltså, det är sjukt. Det är man från Göteborg också. Det känns ju som att det här hade varit i Florida eller Texas. Verkligen. Alltså spontant. Ja, det känns jävligt internationellt där alltså. Vet man vad status är på det här paret idag eller? Om de är tillsammans? Ja, exakt. Eller hur det går för dem. Men är rättegången slut nu? Nej, jag tror inte det. Jag tror inte. Eller han har ju blivit dömd för, i en månad då. Ja. Till fängelse. Det är mycket grejer som man undrar över. Alltså, människor slutar aldrig fascinera mig. Alltså man tänker så här, ja men nu är liksom... Sjukare än så här blir det inte. Och sen så kommer en man i hunddräkt och en annan man som baxar hjärtstartare. Och man bara, vad fan? Ja, men alltså han har publicerat bilder från sin sambos förlossning.
Och då undrar jag så här, vad har han, alltså har han fått de här bilderna av henne eller har han tagit dem eller vad, hur han har väl haft dem alltså, från relationen. Ja, men då undrar jag så här, och han har brutit det här besöksgrejen eller vad det var. Kontaktförbud. Och jag undrar bara så här, hur har han fått, alltså varför har han fått de här bilderna? Alltså jag fattar inte. Det är så många grejer. Varför har hon skickat de här bilderna men, till honom? Eller varför har han varit där då ens från första början? Men det är väl hans barn kanske. Jag tror inte, alltså det här besöksförbudet eller kontaktförbudet har vi kommit efter. Ja, okej, du menar så. Då var de väl ett lyckligt par, eller lyckligt vet jag inte, men de var ett par. Ja. Men dock, så här, nu men vet också inte. Så om du ska så här, på Tinder, det är väl inte jättemycket exponering där. Men jämför det som andra. Det är mycket konstigt här. Men du har ju en länk, där kan inte vi se. Får man se de här bilderna då eller? Nej, jag tror inte du får se bilderna. Det är bara... Vad skulle du se bilder på hennes förlossning? Nej, men jag vill bara se vad det är för bilder han har lagt upp. Och varför, och så här, vad är syftet med att han har lagt upp dem? Alltså från förlossning, då föder man ju barn. Jo, men bara så här, om han har lagt upp dem efterhand, han har ju skrivit någon mening kring det här, det är väl ett, han har ett uppsåt med varför han har lagt ut de här bilderna. Ja, han ville väl jävlas. Ja, det skulle vara kul att veta bara vad hans uppsåt var. Och vad han men det är också att det är på Tinder, det är väldigt konstigt. Det är jättekonstigt att dela sådär överhuvudtaget, dela inte, gör inte det. Men också så här, om du ska göra det, varför gör du det på Tinder? Jag fattar inte. Men vad får man lägga upp på Tinder och inte? Bilder alltså, på sig själv. Ja, men, på. Men om jag är med på bilden och står bredvid dig och du står naken, kan jag lägga ut den bilden då? Det vet jag inte. Det låter ju inte som att du får göra det rent GDPR-mässigt. Nej, ja. Så men det är väl bilder på av... folk som har flera personer bredvid sig hela tiden. Vad är det? Jag vet inte. Egentligen ska man väl ha någon form av så här godkännande, antar jag. Eller de har väl rätt att be dig ta ner den. Men jag vet inte fan hur det är rent juridiskt. Alltså om du kan åka dit. Och nästa vecka i Juridikpodden ska vi prata mer om GDPR. Okej, nu ska ni föra något väldigt intressant. Det här, mina damer och herrar, det här är kreativ marknadsföring, kanske man skulle kunna kalla det. Festande ungdomar har gått med i lokala Moderaternas ungdomsförbund i Växjö utan att veta om det. Festande ungdomar har gått med i MUF utan att veta om det. I tron om att de betalar för kaffe på väg hem från krogen så har de swishat 40 kronor ovetande så att de faktiskt betalar en medlemsavgift, säger rapporteras Månadsposten. En person till tidningen berättar, en person uppger till tidningen att han träffade medlemmar från MUF när han var på väg hem en festkväll. Den unge mannen ska ha swishat förbundet 40 kronor för kaffe, omedveten om att han egentligen betalade en medlemsavgift för förbundet. Nu är han medlem i ett helt år. Min första fråga är, innan vi pratar om MUF, vem fan dricker kaffe efter krogen? Du ska ju för fan hem och sova. Och vem betalar 40 spänn för en kaffe? Men det måste ju, alltså det är helt sjukt. Från alltså. MUF, det är inte från så MUF. Skön chai latte, macchiato, facchiato. Om du är på väg hem från Spybar så står du några tre pers i en gren knappnål, och bara kaffe med, 40 spänn. Men så är alltså, Moderaterna knappnål. Ja, alltså det är jävligt mycket grejer som är skumt med det här. Ja, alltså. Men det är också, alltså så här. Det var sjukt om imorgon bara Moderaternas ungdomsförbud är nu Sveriges största. För att de så över hela landet har dragit rekrytering. De ligger framkant. Det är väldigt intressant rekryteringsmetod här. Vad händer om man är medlem med MUF då? Får man några rabattkoder eller vad är liksom exakt. Vad är förmånerna för de här 40 kronorna? Nej, men det, alltså jag antar att de, alltså du får väl typ ingenting, men jag antar att de vill väl bara att det ska se bra ut för deras statistik. Att de har många medlemmar. De har gärna fifflat med siffrorna. Exakt. Men det låter som en väldigt moderatisk grej att göra. Lite siffror och fiffel. Det är väl inte helt oblott. Jag kan ingenting om politik så jag ska inte yttra mig. Men det känns jag måste ändå säga 40 spänn. Det låter billigt för ett medlemskap. Ja, och dyrt för kaffe. Exakt. Kunde vi inte bara sagt att det är medlemskap? Kanske fel skulle gått med på det. Ja. Ja, oh, fan. Och jag kan inte tänka mig att de serverar någon cappuccino direkt mitt i natten. Nej. De måste vara en riktigt stark brygg kaffe utan mjölk. Därför så kommer vi nu servera kaffe i Kungsträdgården. Exakt. På måndag klockan 16:00 för 160 kronor i månaden i 36 månader. Och då ingår ett medlemskap i, då är vi igång. Ja, då är vi igång kommanditbolag. Men kaffe kostar 40. Men fan sjukt. Ja, alltså, men jag undrar så här, hur, alltså... Kan det här bara vara ett jippo för marknadsföring? Är det det alla politiker har landat i? Att de gör sådana här dumheter? Nej, jag tror inte det. Men jag undrar bara, inte det här alltså rent juridiskt? Alltså, vad skulle du veta om det finns någon straffbarhet på det här? Bara alltså få det här till sexuellt ofredande. Nej, men alltså det här kan ju fan... Alltså det är grov... Bedrägeri. Ja, bedrägeri av... Får man även ett kvitto då, så MUF medlemskap. Mm. Och nyhetsbrev på mejlen. Fattar när du blir kallad till årsmöte så köpte en kaffe tre på natten. Ja, och du är så miljöpartist.
Ja, men du måste ju få någon så här mail så här, tre på natten när du swishat så här, välkommen till Muff. Tack för att du väljer Muff. Undrar om man måste fylla i någonting. Vad står det? Okay, tänk er själva hur det här scenariot spelas upp. Någon är på väg hem. Han är i Västerås, nej, i Växjö. Vi var ju för fan på en nattklubb i Växjö. Vad heter den? Den hette och jag har, kommer du ihåg den? Du var inte med. Du var inte heller med. I Växjö. Jo, men jag kommer inte ihåg vad den hette. Kommer du ihåg nattklubben vi var på? Ja. Skitsamma vad den hette. Sherry eller något så här. Och så har de varit på den nattklubben. Och så är de på väg hem. Och så står den tjonen där och bara, kaffe 40 kronor. Och man bara, alltså jag ska fan ha kaffe nu. Jag är inte jävla full. Ge mig kaffe! Ge mig kaffe! Och så ger de kaffet. Och de bara, grattis, du är nu med i Muff. Och, då, och så säger Phil, vadå? Finns det en Muff här? Fan vad schysst. Ja, jag går, hej då. Och så går de. Istället för kaffemugg, de har kaffemuff. Men jag undrar så, finns det inte liksom så här, fyll i din e-post för efternamn, zipcode och sådana grejer. Men jag tror det är det som blir kritiserat, att det, så här, det måste ju framkomma vad man köper. Och alltså får man sälja till... Alltså liksom, egentligen inte. Utan de kan ju lägga i så allmänna villkor, finns det inte väldigt små, väldigt så, i storlek 1 i text. Av att betala för kaffet så går det med muff. Men vem skriver på ett papper för att köpa kaffe? Ja, men fulla ungdomar i Växjö tydligen. Ja, men det är ju väldigt vilseledande. Jag menar, du kan ju inte sälja en kaffe för 40 spänn och så blir du medlem med någonting. Det måste ju framgå tydligt då. Tänk vad sjukt. Intressant tanke. Tänk vad sjukt, du köper en kaffe på väg hem från krogen. Och så rätt vad det är så är du med i så nationalistisk front. Så superintressant. Nej, men det är mer, det måste ju framgå tidigt, det har du inte gjort. Alltså, det kan ju inte vara enligt ramarna det här. Så bara kommer stämma. Ja, kontakta mig, jag kan bli ett ombud tillsammans. Är du kränkt? Tillsammans. Alla jag tycker med. Det är intressant, effektiv marknadsföring. Då fick massa reklam ju. Jag visste inte att Muff fanns i Växjö innan. Nu vet jag det. Så att någonting har de ju tjänat. Men undrar om det har skadat dem mer än vad det hjälpt. Men det vet jag inte. Nej, men det får vi se. Det får framtiden ut. Ja. Innan vi avrundar så vill jag bara säga det att vi har officiellt gjort klart stand-up-turnén-maskinen. Det är jävligt sjukt alltså. Ja, det har varit en jävla... Hur länge var du ute och körde? En månad. Ja. 16 städer. Du vet, jag var inte säker på vad jag gav mig in i. Den här turnén var egentligen lite av en marknadsundersökning. Och jag hade räknat på det att så, ah, men säljer jag 100 biljetter i alla fall per stad så kommer det ändå vara okej gig och jag kommer gå runt rent ekonomiskt. Och så bara sålde vi ut 85% eller 90% eller vad fan det var. Ja, det är jävligt sjukt alltså. Ja, när jag klev ut i Stockholm på finalgiget, då var jag stod på scen och var paff. Jag fick inte ut ett ord. Jag bara, oj, nu är vi här. Och det var också intressant för att jag hade smygpremiär på, då var ju du där, på Rival. Så jag några brunt. Det kanske gjorde det. Skitsamma, det var på Rival. Då hade vi smygpremiär den 27 april och alla som jag kände som var där på finalgigget, de bara, det var en helt annan komiker som var här idag kontra den 27. Det är jävligt skönt att, så här, att folk att ser att du har fått progress. Ja, men det är klart. Du har ju ändå kört ganska intensivt också, så att jag kan ju tänka mig att du har haft en ganska brant utvecklingskurva. Ja. Men jag har fan gått upp i vikt. Jag har gått upp typ 10 kilo alltså senaste 3 månaderna. På grund av turnén eller? Turnén, jobb, bok, alltså det har varit så jävla mycket. Så att jag måste fan hitta lite rutiner. Men det känns som att du skulle behöva lite utrymme för att varva ner också. Jag var lite ledig kanske, men jag ska vara ledig längre fram. Men tills dess. För att när en turné avslutas, då påbörjas en annan. På fredag idag alltså så påbörjas min sommarturné. Full Kareta heter den. Det är ett otroligt namn jag och min manager Robin Svenska kokat ihop. Där vi gör massa stopp på festivaler runt om i Sverige. Rockoff på Åland, Samaron i Båstad. Det ser jag riktigt mycket fram emot. Vi ska faktiskt flyga private jet till Båstad. Sen så har vi Rockoff på Åland, sa jag. Alive i Borlänge. Och bara massa kul. Galenskap, och det ser jag väldigt mycket fram emot. Så ni kan kolla mer om det på min Instagram. Och nej, jag tar aldrig semester, för jag vet inte hur man gör. Men sen så ska vi kommer ju väl leda. Vi ska segla i Kroatien. Jag och hela rövligan. Det ska bli jävligt nice. Ja, det kommer bli otroligt. Tillsammans med More Sailing. Får se fan, alltså, om båtjäveln skakar mycket bara. Ja, du blir åksjuk. Jag blir lätt åksjuk. Finns alltså. Det tabletter för om man blir åksjuk? Ja, det finns ju det. Men alltså, jag tänker om man bor på en båt alltså, som är så lite då ska man ju sova i det där också. Du får vara man.
bröstade bara. Fan, man och brösta. På vikingatiden, tror du folk klagade? Åksjuk, finns det tabletter? Men på vikingatiden, då blev ju åksjuka var på land, för då, de var så mycket på båten. Då hade de inte satt vattenspray i håret. Exakt, då hade de inte satt, vad heter det? Men det är där någonstans vi kommer avrunda veckans avsnitt av Sveriges enda talkshow. Då är vi igång. Tack för att ni har kollat. Prenumerera på kanalen. Ge oss 5 stjärnor. Tack så mycket, Jonte. Vi ses igen om Gud vill och vädret tillåter. Bära, fortsätt vara så vacker som du är. Och vi är tillbaka nästa vecka. Samma tid, samma kanal. Om ni vågar, vill och kan. Då är vi igång.